Åker vi motorcykel, säger han. Ja. Är det sandigt? Dead end. Det är ganska hårda. Nu var den så stark. Som novemberkåsan. Jaha. Lite dimmigt. En aning. Så här mycket är fjärrlampan i alla fall. Oj. Titta vad bra det är. Det är bättre. Eller? Lite skillnad. Tål inte vatten. Lite tankning.
Det är sjukt halt på mossgräsvägar. Sjukt halt. Där man böjer bananer. Under där man böjer bananerna är det samma land. Indianerna eller Tarsan när de flyger sig lianerna. Kameran. Men nu kan vi åka igen. Det är det samma land där de bor. Indianerna. Oh, they're hard.
vända också om jag måste. Till slut.
Det var lite trixigt där ett tag. Men det gick. Tänkte jag skulle visa lite. Vad jag har för ljus och hur jag kopplade. Det syntes ju en riktig tattarsladd där som man såg på hängd och dingla. Men det är inte så tokigt att ha lite längd ändå. För rätt som det är så kanske man trillar av cykeln. Antingen har man en snabb koppling då, men är den lite längd så kan man göra lite. Och när man kör fast så där så är det bra att kunna putta och greja. Och det går ju inte om sladden är för kort. Och när man kör mörkt så blir det väldigt mörkt när man släcker lampan om man behöver rycka ur den. Så det är bra med lite längd i alla fall. Jag har ju underhållsladdning på vintern på batteriet. Så då har jag en CT-kladdare. Så då har jag bara tagit, köpt en kabel. Så en hane här, en CT-kane. Så jag pluggar i det uttaget för underhållsladdning. Så driver jag denna lampan. En xenonlampa, gammal som gatan. Men den står sig ganska bra än. Speciellt om man är snål. Sen har vi lite andra däck också. Ja, vi skickar på de här lite äventyrshjulen jag har. Och då är det en 18-tums fälg, en did-fälg med riktigt krossdäck. Och det är skillnad. Det är jätteskillnad på att köra. Det är lite smetigt och grus alltihopa. För att du har mycket smalare fälg. Så att du får betydligt mer tryck på däcket kontra originalfälgarna här. Däcket blir väldigt brett så att det blir lite lurigt när det väl släpper. När det här är smalare så det släpper mycket mer kontrollerat. Du räddar hem det mycket mer kontrollerat. Och så har du bättre grepp också. Jag har en uppsättning fram också så jag har crossdäck här med då. Nu är de lite slitna men det är ändå betydligt bättre än TKC80 eller något liknande. Ja, nytvättad. Den var smetig. Det kan ha varit den sista turen. Ja, jag har lite bättre fjädring också. Ett cartridge. Och en lina där bak. Så då går det hyfsat för att vara en gammal järnklump. Som BMW har knoppat ihop. Men det är tungt. När man körde på den där hala stocken. Då märks det att det är lite vikt. Jämfört med en enduro. Så är det. Ja, jag är hungrig.